Alltså jag kan inte fatta hörni, de har redan släppt chapter 7 av Piggy och jag har fått jättemånga kommentarer som bad mig köra det här, så det ska vi göra idag. Låt oss sätta igång! Vi är nästan ut därifrån, jag måste bara vila lite. Oroa dig inte kaninen, vi ska ta oss ut härifrån, okej? Okay? Vi måste på något sätt få det tåget att fungera. Okej, dags för chapter 7. Vi har hamnat i en tunnelbana och vi måste få det här tåget att fungera. Och då verkar det som att vi behöver en skiftnyckel, vi behöver hammare och då... Oh, nu har Piggy vaknat. Och en nyckel till låset. Så det är väl bara att börja kika runt här. Det här verkar vara det enda hållet vi kan gå. Och jag skulle gissa att Piggy också är här någonstans. Åh, det här är så vanligt. Oj, oj, oj! Vänta, va? Det är zombie Piggy! Okej, det är Greta Gris fast en zombie. Åh, det är rakt bakom mig. Åh, nej. Jag typ förlorar allt i första försöket. Men det är väl så det kommer bli här. För det verkar bara vara återvändska. Vänta, in här. Okej, hammare. Åh, nej, nej, nej. Yes, okej. Så jag har en plan. Nu när vi har hammaren, det är i alla fall något jag känner igen. För det brukar vara så att i de nya banorna så är det nya saker. Men hammaren kan man använda på plankor. Och då kan vi slå bort de här två. Eller den menar jag, det är bara en. Men det finns två här uppe också. Och det är de jag vill slå bort här. All right. Blipp, blopp. Yes, okej. Och nu... Nej. Okej, stäng dörren. Det är så obehagligt att det är en zombie Greta nu. Det gör inte så mycket. Vi sticker igenom här. Nej, vänta. Okej, jag tog fel håll. Men jag hoppas vi kan sticka upp här också. Okej. In här. Grön nyckel. Bra. Vänta, vi ska vänta på att hon kommer. Yes! Det är så läskigt. Jag blir så stressad av att se liksom mördar zombie Greta komma efter mig. Jag menar, hur dog hon än? Så måste jag ha dött för att bli en zombie, eller hur? Så det är lite skumt. Vad är det här för något? En biljettlucka kanske? Morot. Nej! Och se det till kaninen. Okej. Vi får behålla moroten till senare kanske. Här har vi en blå nyckel. Yes! Nära skjuter ingen hare, men vi har ju en hare på vårt lag som skjuter. Så förmodligen kanske hare kan hjälpa mig då. All right. Jag vet inte om jag ska gå hit eller inte, men jag gör det. Så där, det gäller liksom att gå till alla rundgångar och alla genvägar för att lura bort Greta. För om man går in i liksom återvändsgränder, då är det kört. Då är det helt kört. All right, här behöver vi pengar. Nej. Så, och här borta har vi en bronsnyckel som, ja, undrar vart den leder. Vi kanske kan hitta en dörr här nere. All right, vi öppnar upp den här. Så, i bra tid också, för där kom Greta och så väntar vi på att hon kom runt. Sådär, yes, jag ska bara lura bort den lite så. Okej, jag såg att det fanns ett skåp där inne till den lila nyckeln, eller rosa, den ser ganska rosa ut faktiskt. Ja, så vi kanske ska försöka ta den, och den låg här uppe va? Det tror jag, yes, här har vi den. Ja, det är väl en mer violett, ros eller lila. Stäng dörren, in i det här lilla krypinnet. Och så upp med den här. Nu kommer Greta alldeles strax, en morot till. Ja, jag fattar inte, det är typ jättemånga morötter. Jag vet inte om vi ska ge dem till kaninen, men det känns som det, eller? Nu fastnar jag på soporna där. Nej! Det låter logiskt. Vill du ha morötter? Ja, du har lämnat in så här pilbåge här, vi kanske kan skjuta med den. Är det kanske det morötten är till för? Jag vet faktiskt inte, vänta. Greta? Om vi tar en morot. Det är en morots liksom armborste här. Okej, så vi har flera skott som bara ligger lite här och var nu. Så där har vi en till. Det är ju perfekt, så vi kan skjuta Greta Gris, eller zombie Greta Gris, med morötter. Och där har vi ett mynt. Jag önskar att du har både liksom armborsten och... vänta, där står Greta. Vänta, har hon fastnat i väggen? Greta? Nej. Håll dig borta från mig. Stäng dörren. Yes, det är lite skumt det här. Men vi stoppar in myntet och då får vi... vänta, vi fick inget. Vänta, va? Okej. Greta? Kom igen, ge mig saken. Nej. Jag känner mig helt grundlurad. Vi fick inte kortet. Det var ett kort där i. Men vi får klara oss utan det då. Vi kanske kan... inte in där. Vi kanske kan hitta några andra lösningar. Jag måste ju bara liksom på något sätt fly härifrån. Där har vi en röd skåp eller röd lås.
Och vi borde antagligen gå in här och leta. Åh, nej. Ja. Okej. Skjut Greta. Yes. Okej, 20 sekunder. Okej, det här är perfekt. Vi behöver vi behöver nyckeln eller kortet där, men vi kan inte få ut kortet. Vi stoppar in myntet, men det ploppar inte ut. Kolla, det är kvar där i liksom. Två. Vad dum jag. Det var ju två stycken mynt. Vi behöver ett till alltså. All right. Här är blå nyckeln och den leder in här och eller ja, in i det här. Ja, jo, det var här. Och här hade vi inget. Okej. Okay. Oh nej, hon har vaknat. Okej. Okay. Ta armborsten och plopp. Yes. Okej, okay, så bara ta en titt här inne. Nu chansen är ju nu att vi kan kolla lite noggrannare. Okej, det var inget speciellt där. Jag måste bara hitta ett till mynt helt enkelt. Oh, vänta lite. Där hade vi... Nej! Vi blev tagna! Medan jag då försöker komma ikapp där vi senast förlorade, tänker jag att vi kör igång med dagens kommentar som kommer från Ulrika Malé som skriver: jag har skrivit massa kommentarer, men du tar aldrig mig. Nu har jag tagit dig som dagens kommentar och hoppas att du är nöjd. Nu ska vi se om vi kan fly ifrån den här tunnelbanan. Okej, det där var nära hörni. Jag packade precis upp en morot och så sköt jag Piggy. Jag hittar skiftnyckeln den här gången och jag är just nu igång här i försök nummer 2 helt enkelt. Hittills har allt gått bra. Jag lärde mig väldigt mycket från första rundan liksom, så nu kan jag typ hela banan. Och jag vet vad jag ska göra. Jag måste hitta två stycken mynt till den här saken. Jag tror att vi behöver nyckeln till skåpet för att hitta det andra myntet. Så det är det jag är på jakt efter just nu. Och det kan vara så att det ligger här inne. Här. Yes, och sen ska vi bara tillbaka dit då. Nu frågan, där kommer Piggy. Okej. Så, vi måste, vänta. Piggy. Jag tror du har fastnat. Nej, vi springer, okej. Okej, hon sitter fast där. Jag passar på att liksom öppna upp den här. Och då får vi den röda nyckeln, okej. All right, det är det vi behöver. Då hoppas jag att det inte i det röda rummet finns ett till mynt. För vi behöver två mynt, sen får vi kortet och då kan vi öppna upp till det andra området. Och där finns det säkert en silvernyckel för att fly. Och då har vi i stort sett lyckats med hela banan liksom. Så, nej. Det är bara det jag behöver göra nu. Men vi har som sagt en zombie efter oss. Så det är mycket kvar att springa och gömma oss för. Ner här, upp med dörren här. Snälla, säg inte att det är om... Okej, mynt. Säg inte att det är en återvändsgränd. No! Det där var alldeles för nära. Det var så nära. Det var... jag får så här... jag blev andfådd av rädsla. Okej, så då har vi ett mynt och sen var det andra också här i närheten. Så vi behöver bara ploppa in ena. Så. Yes, och sen fanns det andra rakt här fram. Och då måste jag bara springa ett varv runt så att inte Piggy hinner ta mig. Men vi ska bara in... nu kommer hon precis här. In där. Yes. Okej. Och så lör vi bara bort henne in i det här lilla rummet. Precis, yes, okej, nu sticker vi, en gång för alla. Okej, kom igen lilla kort, ut med dig. Yes, okej. Och nu ska vi ner, eller vi ska runt egentligen till andra sidan. Nu är bara frågan hur vi gör det. Vi får gå runt här underifrån tror jag. Ja, det blir nog bäst så vi inte blir attackerade. Okej, in här borta. Nu är Piggy fortfarande efter mig, så jag är lite rädd att vi ska fastna här, vart det här nu leder. Så, och här inne har vi förmodligen en liten nyckel. Eller där har vi den. Okej. Då gäller det bara att vänta på att Piggy kommer och så flyr vi nu härifrån. Alltså nu gäller det. Nu sticker vi. Och hörni, jag funderar på en sak. Det finns 7 nivåer av det här spelet hittills. Hur många tror ni att de kommer göra? Det känns som att de kommer fortsätta bara pumpa ut fler och fler. Så det ska bli kul att se. Men så ska vi öppna upp tåget här. Och yes! Vi lyckades fly. Kaninen, kom. Tåget funkar. Vi kan åka härifrån. Kaninen, mår du bra? Mr. Per gav mig en dricka och jag drack den. Jag visste inte att det skulle falla mig till en. Du kan fortfarande komma med mig. Vi kan hitta honom. Nej, du måste åka utan mig. Karin, jag... Kom nu, skynda dig innan monstret kommer. Jag ska stoppa dem så länge jag kan. Okej. Hej då, kaninen. Tack så himla mycket. Lycka till, du nu. Wow!
Okej, så Mr. Pia gav alltså kaninen en häxbrygd eller något som kaninen hade druckit. Jag vet inte varför hon gjorde det, men ja. Och vi får åka därifrån själva. Jag undrar nu vart det här tåget ska ta oss. Vi får se det i del nummer 8 senare. Men hörni, det blir så dagens video här av lite mer Piggy. Tack så himla mycket för att du kom på den. Tyckte du om den så får ni jättegärna lämna en like nedanför. Och glöm inte också att prenumerera på kanalen och också på ringklockan så ni inte missar några av mina framtida videos. Så hörs vi imorgon i nästa. Hej då! Woo!